nu är vi över på Idmiston Road här. En kyrka. Och vi ska bara rakt över gatan. Faktiskt. In här till Adala och Matt. Tjena, tjena! Vi är i London och söker nu. Idmiston Road. Södra London. Hallå, hallå mina vänner. Och precis hittade den här coola. Det är nog någon maskin med massa kugghjul och grejer. Oj, det är lite spännande det här. Den här delen innehåller ju 1 miljard olika kugghjul. Så jag vet inte sjuttsiken vad det kan vara för någonting. Cool. Här får man använda detektorer hur man vill. Om man bara har markägarens tillstånd. Vilket är extremt trevligt. Ja, det ligger faktiskt lite mer grejer kvar här. Oj, där. En till liten lös del till vad det nu var jag har hittat. Jag har forskat lite grann i det här och det ser ut att vara en speldosa från tidigt 1900-tal. Nu har jag slipat och installerat och gjort ett konstverk istället. Ingen aning vad det här är. Ny cool grej. Tackar vi för. I södra London och söker. På en bakgård. Spännande. Yes, yes, yes. Här. Första engelska coinet. Titta vad läckert. Det är lite roligt. Här. På. Ska vi höra vem, om det här går till huset här. Nyckeln. Det blir spännande. Så, vad har vi hittat här då? Vi har hittat ett mynt igen. Här kan man se det. Ja, det är vackert. Det ser nästan ut att vara lika modell som jag hittade tidigare idag här. Så gör jag ren de här då. Så får vi se vad det är för någonting. Och hur gamla. Den här var lite böjd och knövlig. Men det här är magiskt. Det här ska bli så spännande att göra ren dem. Och se hur de ser ut. Nu var jag precis på väg att ge upp alltså. Men
Du slog 21, 22 solid och återigen då har vi den magiska turen att titta till coin. Men du vet, eftersom jag hittar tre nu som jag tror är likadana så misstänker jag väl att den här modellen är nog inget exceptionellt gammal. Men vi får se när jag gör igen dem. Jag ska ta in dem här och göra igen dem.